Så, nu ska vi visa huvudhalshållaren som vi har tagit fram här nu. Den är väldigt smidig praktiskt om man vill sätta fast huvudet igen och om man vill hantera lammet någonting. Har ett rep här på fast huvudet. Sätter ner skottblåset här. Råt. Så sitter det fast. Och det som är smidigt, du kan justera höjden med de här trattarna här. Och vi har gjort så nu så att på den här sidan nu så ser ni att han sitter fast på grinden som är anpassningsbar till de här rören. Och andra sidan har vi gjort ett större avstånd om man har någon större yta man behöver sätta fast den på. Så de är väldigt lätta att ta isär och byta sida och hantera.